Här står vi nu i Fraktalfabriken och jag heter Kajsa Sperling och är arkitekt och ljusdesigner på White. Och jag heter Diva Kiel Hansen och är praktikant på Tilt. Och jag heter Gabriel Lind och läser Europakunskap. Hur mycket är klockan nu då? 10:10. 10:10. Och vi står här och blickar mot entrén till den här miljön som en av grupperna har byggt upp. Och den är ju väldigt, väldigt tydlig tycker vi. Den är både färgstark och upplyst. Men då, de här 50 meterna ifrån så känner vi inte att vi får inte så mycket information. Vi mår inte så bra där vi står. Vi tycker att det är ganska intetsägande. Men när vi väl kommer in i entrén här då, så blir det något helt annat. Ja, här kommer vi då till entrén. Och den här entrén är också en mötesplats. Att förlägga en mötesplats vid en entré tycker vi är väldigt, väldigt positivt eftersom man når alla. Det finns wifi, det finns platser att hänga information på. Det finns mötesmöjligheter, bokbord, ord som visar vad man kan göra. Värmeaggregat som man kan göra mat. Ja. Så vi går här på den här röda mattan nu då. Precis, det är bredvid. Den mattan går inte att gå. Så om vi går till rum för arbete. Ska vi pinna på lite här gripen. Det finns olika typer av arbeten. Det finns ett staffli, vi har ett mötesbord, enskildhet, en kreativ mötesyta i mitten, stationära platser. Det är olika typer av arbeten. Ja, vad gör vi här då? Det var väl att det är svårt att veta var vi liksom vill. Hålla till. Ja, tack Gabriel. Vi kan välja att säga hej. Men prata mot. Att genom de här, som ni ser, det är uppskärmat och det är skrivet. Att vi blir lite hämmade av det. Vi känner att det blir väldigt tydligt vad man kan göra på de här platserna. Inte bara vara fri i tanken om det där. Ja. Nu får jag lite skrivet. Nu går vi till rum för mötesrum. Arrangerade möten. Och då ser man här att det är en väldigt innovativ lösning. Här kan man se då, det är ett ovalt rum med olika typer av. Här har vi en PowerPoint-duk, här har vi en soffa. Och så stolar då i en cirkel runt. Det här känner väl vi att vi har väldigt stor möjlighet att påverka skeendena som äger rum. Och att vi har möjlighet att också agera på ett jämställt och ett väldigt demokratiskt sätt då, så att säga. Men även att man, just det här socialt ansvarstagande, att ljusen från taket då är med och lyser upp. Skapar en härlig atmosfär. Och solljuset är ju den mest hållbara ljuskällan. Så vi har ju tagit hand om solljuset här. Det här vill jag alltså visa. Vi har jobbat för. Ja. Och det är runt samarbete. Ett rum att trivas i känner vi är bra här. Då går vi vidare raskt. Vad har ni att säga allmänt om livet? Vi är väldigt glada. Vi är väldigt kreativa. Vi känner oss innovativa idag. Kommer vi då till detta med rum? Plats för spontana möten. Precis. Vi var kanske inte helt nöjda
på, förlåt, vi var inte helt överens kanske med vad vi såg här. Vi kände att det var väldigt, väldigt gjort kanske. Uppstyrt, ja, inte så spontant. Nej, precis. Det är inte så stor möjlighet att gå. Nej. Och den här mattan så här, på golvet bestämmer ganska mycket hur den förväntas röra oss här, precis, på den här mattan. Och det kändes snarare hämmande än kul. Så, men det är en färgklick och det tycker vi är väldigt positivt. Ja. Den här färgen är råa. Och ljuset förstärker ju det. Så då tackar grupp 3 för sig. Ja, hej.